Nu är det faktiskt tävlingsdags här i Megafon och vi har med oss några tittare på tråden. Hallå, hejsan. Hejsan. Är det Måns som jag hör? Stämmer bra. Stämmer bra det. Du ringer hela vägen från? Ronneby. Alvesta. Vad har du bil och bull någonstans? Ronneby, det är väldigt långt bort. Checka. Nu är det faktiskt så att... Vinner han så vinner han kattguld. Han har alltså röstat på dig, Fredde. Nej, men tjena Måns. Trevlig kille. Kul. Hej. Hej. Det låter rätt cool sådär. Ja, man försöker väl. Försöker väl. I själva verket är du supernervös. Eller? Nej. Nej, Erika, det är väl ingen flört du försöker dig på, Måns? Med Gilla som är det. Nej, jag har redan. Du har redan Gilla? Ja, det är okay. Har du aldrig berättat. Det var en hemis, men jag lovar hon ska komma med idag. Petter. Hur som helst, vad är din motivering till att du valde att Fredde kommer klara det här bäst? Ja, han är ju lite större, han har ju... Vänta nu, det börjar låta som flodhästen i förra programmet. Du vet att det är inte storleken det hänger på, har man ju hört. Nej, det är sant, men han verkar ha ett större struphuvud, va? Det går ju ner lite bättre. Och din hejaramsa, hur låter den? Den låter, heja Fredde, låt kroppen gå, snart kan du ej på benen stå. Det var käck och bra! Kanon! Om du visste hur rätt du har, Måns. Nu är det din tur, för att Mattias har nämligen röstat på dig. Hej Mattias! Tjena! Och du ringer från, vi måste veta vilken stad det är som du bor i. Givetvis är det Landskrona. Jag visste det Landskrona, ja. Du visste det? Ja. Du känner honom. Den enda stan som flyter. Det är Krona. Honom framme. Skojigt. Ja, efter en 12 bärs funkar nog den. Tack. Här blir lite bättre att stå när man får ta sig lite grann åt det. Hur som helst, den varan ska vi få mycket av senare. Hur låter din motivering? Min motivering är att jag tycker att Party Peter ser lite förstörd ut från gårdagen. Jaså? Jag tror liksom att han vill kontra upp det nu ikväll så han liksom ska få isa så det jämnar ut sig från gårdagen. Ja. Syns alltså de här abstinensbesvaren? Ja. Han har övat mycket alltså. Ja, då förstår jag. Listan är liksom precis som man vaknar då 28 på kvällen liksom. Och kommer knappt ihåg någonting från gårdagen. Jag är hård. Jag skulle vilja ha en hejaramsa så här. Du ska få en hejaramsa här då, Peter. Är du laddad nu, Peter? Ja, jag är med. Jag är 100% bra. Peter dricker tills han spricker. Peter dricker mest som på varje fest. Nej! Lite nymodernistiskt. Ja, det var lite mer Sartre över det hela. Inför lyckta systemdörrar på något sätt. Jag tycker inte att vi ska orda mer om det, utan jag vill att ni hejar allt vad ni kan. Och att pojkarna här tittar över. Okay. Då är ni klara. Ni är laddade. Ja. Vem tar med flest flaskor på 30 sekunder från och med nu? Vad bra hej att jag hörde ingenting, det var totalt kaos. Ställ ner den, släpp flaskan. Okej, det är många som har ringt och undrar om det är så att licensbetalarna betalar det här. Och ser ni? Självklart. Jag är skadad. Hur som helst, hur tror du att jag ska kunna bedöma det här? Jag säger bara så här, Gila. Om du dömer fel så blir jag inte glad, jag blir whisky-sur. Vänta! Är inte det här den här kattmaten whisky? Det var inte lika bra, men jag försökte. Nu räcker det. Nu ska jag döma den här tävlingen. Måns och Mattias håller efter. Nu är det så att jag dömer den som hade mest stil och finess. Och det är Peter. Är absolut Peter, ja! Dessutom så vet jag att han har jobbat sin bakhälle. Han hade den här skruvtekniken. Okej, du ska få pris. Mattias, ett jättestort. Jag drar. Du ska få pris. En partybox med alla viktiga saker. Skickas till dig. Ha det bra. Tack och hej. Tack och hej.